Filip, du fick mycket beröm efter förra matchen både av förbundskaptenen och din mittbackskamrat Une Larsson. Hur kändes den matchen och hur har ni gått vidare? Det kändes jättebra. Det var en bra match från vår sida och det är alltid kul med beröm, självklart. Men jag tycker att hela laget gjorde en väldigt bra insats, både defensivt och offensivt. Men framförallt defensivt så tycker jag att vi höll ihop det väldigt bra och hjälptes åt väldigt mycket. Och då blir det enklare att spela också tillbaka. Imorgon då, vad väntar ni er kommer hända mot Polen? Det kommer bli en väldigt tuff match. Vi vet att Polen är ett bra lag som kommer smälla på och kommer gå ut och köra från början. Så det kommer bli en tuff och rolig match. Är det något speciellt mer än det där tuffa som ni måste förbereda er på? Vi vet att de har bra omställningar och de kommer gå ut och sätta tryck. Så det är vi beredda på, absolut. Men vi vet att vi är ett väldigt bra lag också och kan trilla boll på ett bra sätt, så vi är förberedda. Hur kommer du tror att Håkan kommer ändra någonting i laget? Ingen aning. Det är svårt att svara på för mig. Spelmässigt då? Ja, jag vet inte. Det blir en helt annan match självklart, men hur vi kommer ta oss an Polen är ingenting jag kommer stå och berätta här. Men vi har våra idéer och våra tankar om hur vi ska straffa dem. Och vi vet att vi är ett bollskickligt lag och utnyttjar vi det på rätt sätt och flyttar deras spelare så kan det här bli bra, tror jag. Publikmatchen då, vad ser ni fram emot den? Ja, absolut. Det var ju helt magiskt senaste matchen mot England och nu när det är två stycken olika lagspubliker som kommer skrika och heja så blir det ännu mäktigare inramning, tror jag. Så de får se till att vinna matchen igen på läktaren. Tänkte en sak, Pavel Cibicki är ju en rolig karaktär och också med rötter här. Har ni märkt något på honom att han är extra laddad inför morgondagens match? Nej, inte än i alla fall. Jag tror Pavel är så pass professionell så han kommer gå in och spelar det som om det vore vilken match som helst. Men det är självklart säkert så att han vill vinna den här matchen lite extra. Tack så jättemycket, Filip. Lycka till. Tack så mycket.